Ja, välkomna hit. Nu sitter jag som sagt med... Vi pratar om namnafasi. Mark Levengood och Susanna Alakoski. Det vet jag mycket väl. Och det är min filosofiska salong, det vet jag också. Och dessutom så ska vi nu prata om stora filosofiska frågor. Det är sånt där som är kul att ta upp när man är på någon tråkig middag. Och alla bara undrar vad man gör hela tiden och jobbar med. Men jag tänkte faktiskt börja. Du hade valt, Mark, Susanna, att sitta här. Ja. Det tycker jag är så roligt. Nej, det var så roligt för dig. Jag har träffat Susanna ett par tillfällen och vi har alltid haft väldigt roligt. Mm. Så det är liksom, henne vill jag träffa alla dagar. Har du inte gift med Jonas, skulle vi gifta oss? Ja, precis. Ja. Precis. Men jag tror också att vi har vår finländska bakgrund gemensam. Mm. Vi har ganska likadan humor också. Mm. Så vi hamnar på någon krog och drack för mycket sprit och hade hemskt roligt i Helsingfors. Flera. Ja, men bra, för nu sitter ni här och ska ta tag i de här stora frågorna. En fråga som jag tänkte börja med, som rörde upp väldigt mycket känslor. Alltså, vi fick mycket känslor för någonting som är väldigt tekniskt och datoriserat, nämligen en robot. Jag hade nämligen besök av en robot här, och de bilder ni ser nu här är ju inte den roboten, utan en annan. Det här är alltså robotar som gör väldigt avancerade saker. De går fram där och lyfter upp en låda som ni ser. Och jag vet inte vad ni känner nu, men kolla här. Nu kommer den igen. Ja, och det här ser kanske inte så svårt ut, men det här är väldigt mycket teknisk kunskap bakom det här. En annan robot. Och det är från Boston Dynamics där man håller på och utvecklar de här. Oj, vilken balans. Alltså, vad intressant. Jag fick lite ont i magen när de sparkade den där roboten. Jag vet inte vad ni kände. Mm. Jo, den sista som påminner om ett djur. Ja. Alltså, när man ser den rörelsen, att det går, då känns det värre ju, än att sparka på det som ser uppenbart ut som en leksak. Mm. Det skulle jag nog säga. Det är också det konstiga matematiken med att man bygger något så dyrt och sen så sparkar man på den. Men jag började lägga in mina egna mänskliga känslor i den där roboten. Mm. Och jag tyckte att det var fruktansvärt illa tyckte jag om den här forskaren. Men så kände inte ni uppenbarligen. Nej, jag tänkte mer var himla bra. Då kanske det kan bli en sån här protes som kan funka med bra balans, tänkte jag när jag såg den där fina balansakten. Mm. Jag blev också mer imponerad över själva balansen. Att den faktiskt inte drattade omkull, utan att den väldigt snabbt stack ut den. Och så elegant. Ja. Och nu så kommer de ju kunna, de kan redan, det finns ju förarlösa bilar, lastbilar som kör över hela Europa. Det kommer finnas robotar som tar hand om sjuka, tunga lyft som annars görs av människor som får dåliga ryggar och sådär. Det kommer bli robotsamhälle. Och då är min fråga till er faktiskt, tror ni att det här kommer att bli bra eller kommer de att ta över så att vi kommer till slut bli de som är i underläge? Vilken intressant fråga. Alltså, jag som är ett barn av 70-talet, det handlar ju väldigt mycket om att robotarna tar över. 1984 var det stora årtalet då allt skulle bracka samman och staten skulle ha fullständig kontroll genom all världens mekanik och kameror och saker. Sen har jag efterhand tänkt att det var löjligt. Det tycker jag fortfarande faktiskt. Av alla de saker som man vaknar upp på natten över och oroar sig över, så att robotar tar över ligger väldigt långt nere för mig. För jag tänker alltid att ingen robot kan skapa sig själv ännu i alla fall. Och man kan ju alltid dra ut en sladd någonstans. Ja, vad tänker du? Alltså jag är uppläxad av, jag har ju tre barn. De har ju läxat upp mig genom åren. Utifrån att jag har ju förstått att den skepsisen och den rädslan som jag känner, den är väldigt omodern. Alltså, det min dotter sa till mig inför jag skulle hit, sa hon så här, liksom, att vi måste bara förhålla oss till att så är det. Va? Och det finns, jag funderade sen efteråt inför jag skulle hit att det är mest positivt. Än så länge. Och det är klart att man börjar prata om att man ska programmera in moral och mänskliga rättigheter och att man skulle göra dem mänskligare och mänskligare och att de skulle skapa sig själv. Det är klart att
nu 2016 så blir man ju skräckslagen av den tanken. Men när vi väl är där så måste det ju finnas grupper som arbetar för att de inte ska heila de här robotarna. Att de inte ska få den typen av moral i sig. Så att jag känner mig inte så orolig faktiskt. Alltså, jag tänker på gräsmattor, man klipper stora gräsmattor och det är ryggar och det är sådär. Va? Men, jag tänker också på det där med långvården och det lyfterna. För jag jobbar ju som biträde tidigare. Och det lyfterna är ju väldigt tunga, framförallt om det är stora människor. Det är tungt. Och att låta roboten lyfta, alltså alla människor behöver ju mänsklig kontakt också när man inom vården, men det är ju inte... Främsta kontakten är ju inte lyftet precis. Jag får stoppa dig där, Mark. Och jag ska komplicera frågan lite. Ska vi se vad ni säger då alldeles strax. Ja, välkomna tillbaka. Vi sitter här. Och det här är faktiskt också en podd. Och jag sitter med Mark Levengood och Susanna Alakoski. Susanna som är aktuell med novellen Omsorgen. Apropå det vi pratar om nu. Och du, Mark, däremot, det är ingenting av det du vill prata om nu. Präster som ska dejta. Ja. Håller du på att spela in igen? Tro, hopp och kärlek. Ja, en osannolik serie, men väldigt bra. Ja, tack. Men vi pratade ju om robotsamhället. Och jag skulle vilja komplicera frågan. För det handlar ju då till syvende och sist vem som har makten över robotar. Mm. För artificiell intelligens kan man ju utveckla väldigt, väldigt långt. Mm. Redan nu så är aktier och affärer och så vidare är ju robotarna överlägsna. Mm. Det finns ju andra saker också. Som är, vi har ju robotar som fäller bomber och avfyrar. Ställer diagnoser. Mm. Fast vi har också robotar som gör operationer och det är väl en bra sak. Det är en bra alltså det jag menar att robotar i sig är ju varken bra eller dåliga utan allt handlar om hur vi använder dem och i vems händer de är. Mm. Och det farliga blir ju om... Om jag har makthavare som använder det till egen nytta, till exempel, då kan det bli hur farligt som helst. Det är klart att det kan verkligen bli jättefarligt. Jag tänker så här, om en robot ställer fel diagnos, är det doktorn eller roboten som ska ställas till svars då? Det är massa nya moraliska eller etiska dilemman naturligtvis. Om vem opererar fel, om det är roboten som opererar fel. Mm. Såna saker kan ju vara kluriga. Eller en förarlös bil som kör över... Jag somnar när bilen kör. Det är bilens fel att vi krockar. Mm. Mm. Jag var full. Det var bilen som körde. Såna. Det är klart att det är... Men får man köra förarlösa bilar när man är full? Nej, får man ju naturligtvis inte. Okay. Det får man ju inte. Vilket man inte får göra som folk gör då. Det var nog en dum fråga i filosofiska rum. Det är så ett svar. Lagen säger nej. En öppning. men det här att man förmänskligar djur, man förmänskligar robotar och att människor kanske kommer ha någon sån här kärleksfull robot hemma. Det har de ju redan. Men jag tycker så. Jag har en sån här gräsklippare. Jag kan känna väldigt mycket för den faktiskt. Jag döpt den efter min morfar. Mm. Jag är inte helt säker på att det inte funkar. Att ha en robot som man kan få en konversation med. Jag tror att det kan vara ett substitut för en kontakt. Och förstås inte en fullvärdig, men ändå, jag tror att det ändå att ha någon som säger god morgon till en. Jo, jag tänker också, jag hade min dotter som då är allergisk. Hon kunde inte ha pälsdjur, men hon hade en sån här katt som jamade och någon hund, en sån här liksom leksak. Och jag hörde henne, hon ringde till sina kompisar och sa, nu har den fått barn. Den har fått 10 stycken. Och jag tänker att det var en verkligt fin kärleksrelation mellan att den hade ett sånt syfte. Och hon, ett tag klädde hon ut sig till hund hela tiden och hon skulle äta på golvet och sådär också. Och då tänkte jag att hon också hade blivit robot. men jag menar, det var en väldigt fin relation där mellan den här. Fast jag tror ibland lite att det var teknikfientlighet som spökar. För att rädsla. Min kompis kom från Asien och han berättade att i Kuala Lumpur så trafikstockningarna är så massiva på eftermiddagen nu. Så nu befarar forskarna att det kommer bli en totalstockning. Alltså en stockning som inte kommer att kunna lösas upp överhuvudtaget. Bara sitter fast. Alltså det blir en permanent stockning. Och resten vi har förfasat oss. Jag väl tänker, oj vad hemskt. Och så behöver vi tänka så här, vadå permanent stockning? Mm. Det är ju klart, det är ju bara en myt. Det är ju bara att plocka bort första bilen och andra bilen så får liksom en öppen stockning. Det är inte så att det blir hugget i sten för den trafik. Liksom. Men det är också det att vi lever i en värld som vi inte riktigt kan omfatta som enskilda individer längre. Och då blir det spökhistoria som istället handlar om det är robotarna som plötsligt kommer att leva en egen vilja. Men det kommer inte att bli så. Men det är just den här känslan, man kan inte läsa av en robot på samma sätt som man kan man inbillar sig att man kan med en människa. Så det blir någonting man inte har makt och kontroll över.
om man släpper det dit, och det är ju min farhåga också, om jag ska dra ut min farhåga långt, så är det ju vem programmerar och vems moral och vems känslor, mycket känslor, lite känslor och gott och ont och allt det där, om man drar ut den tanken så väldigt, väldigt långt att de skulle bli ta över så att säga. De nya människorna är robotar med artificiella känslor och sådär. Det är klart att då får man hoppas att det är ohyggligt goda människor som programmerar och som står för mänskliga rättigheter och sådär. Och det kan man inte veta. Det kan man inte veta. Skulle ni vilja på ålderns höst ha en robot istället för en sur sån där vårdbiträde som kommer som är jättetrött på sitt jobb och kanske... Jag skulle vilja ha ett snyggt vårdbiträde. Ja, men om inte det går, då måste vi välja. Alltså, surt vårdbiträde eller en robot. Jag skulle välja det sura också, för också, alltså, sura människor är inte alls ointressant. Alltså, det är mycket spännande att hämta sura människor. Jag skulle nog ha en robot som avlastade mina barn så kunde jag umgås med ungarna. Ja. Så kunde roboten göra allt det där som spara deras ryggar och allt det där. Alltså, ha liksom en sån avlastande robot hemma. Du programmerar in spaghetti carbonara. Ja, men sånt där som inte är så viktigt. Alltså, som lyfter upp mig om jag sitter i rullstol eller något sånt där. Alltså, det skulle jag kunna tänka mig. Men mellan, om jag inte hade barnen och inga vänner och sånt, så skulle jag nog ha ett surt sjukvårdsbiträde också. En levande människa. Ja, det skulle jag. Allt. Det skulle jag. Även en sur. Men alltså, det som man verkar vara rädd för, det är de robotarna som har en egen vilja. Som är så smarta att de börjar tänka själva och arbeta efter en egen agenda. Och det där tror jag att där möter vi nu science fiction plötsligt. Alltså, det där som jag tror att... Börja rätta en. Nu har du ätit för mycket. Ja, ska du äta sött socker igen? Alltså, nu ska du ha din insulinspruta. Ja, jag är inte socker, så du ska ha din spruta. Men det där tror jag inte kommer. Inte under vår levnads, tror jag inte. Jag tänker om det är något land som programmerar dem så att man får lov att aga gamla människor om man har en sån robot hemma. Tillåter liksom får du barnen. Lite stopp nu till någon ny roman? Hörrni, vi byter ämne för vi är ännu inte där, men vi är ganska nära där faktiskt. Det kunde man se här när vi hade besökt av Ariel här i studion. Det var faktiskt fascinerande. Nästa frågeställning, den handlar om det tema vi har haft den här veckan. Och vi har pratat om försoning. Och min fråga är, måste man försonas? Man måste försona sig, men man måste inte försonas med andra, tänker jag. Alltså och det händer saker i livet, och då tycker jag först att man alltid ska försöka förlåta. För om man inte kan förlåta så blir man själv kvar. Alltså då kommer det som hänt kommer att ta mycket kraft av en. Och mycket energi. Och det är bara negativt. Alltså det är bara en slags spiral som är negativ. Och kan man inte förlåta så måste man försona sig med det som har hänt. Och det gör man i sig själv? I sig själv, ja. Men att man måste inte försonas med andra människor. Alltså, varför ska man, alltså om någon förgriper sig på mina barn, varför ska jag någonsin försonas med den människan? Eller tänker jag fel? Nej, jag är nog inne på ditt spår. Att jag tror att försoningsprocesser, jag tänker liksom apartheid, jag tänker kyrkans vitbok om samerna och sådär nu, att sätta igång försoningsprocesser mellan hemskheter som har hänt men också mellan människor. Men bara för att kyrkan vill be om ursäkt för samerna så behöver inte samerna försonas med kyrkan. Och jag behöver inte heller försonas med någonting som har hänt mig, eller jag behöver inte förlåta handlingar. Men däremot så behöver jag komma till ro själv med svåra saker som jag har varit med om. Men finns inte handlingarna med då där? Nej, jag menar att det finns handlingar som är oförlåtliga. Mm. Och som jag inte behöver som människa försonas med. Jag tänker så här, jag har mycket själv tycker jag i mitt liv arbetat på försoning, varit stolt över att jag har försonats med saker som har hänt i min barndom till exempel. Och så där. Tills Anna Wahlgrens dotter Felicia var här, som har skrivit en bok om sin mamma och den process som de gick igenom och sa att nej, det är inte så att jag tycker att man måste försonas. Nej. Hon vände upp och ner på det, därför det kräver också många gånger att den ena ger till den andra, och det tyckte hon inte att hon ville. Men vad finns det långsiktigt att hämta i det? Nej, jag tycker det är intressant. Att gå ut ur livet och säga jag försonades aldrig med mina föräldrar. Det känns som att det ändå är att dra en nitlott i det lotteriet. Man kan säga att jag förlät aldrig vad de gjorde. Men jag har försonats. Precis, ja.
Men alltså, det tycker jag, alltså, om man inte kan förlåta så tycker jag att man ska försöka försonas med det som har hänt. Men försona blir ju att acceptera på något sätt. Att försonas med sitt öde på något sätt för mig än att nödvändigtvis försonas med en händelse. Jag tänker att man behöver skilja på det. Det är ungefär som också att säga, om jag är dum mot dig och jag säger förlåt mig, då kräver jag att du ska förlåta mig. Men om jag säger jag ber om ursäkt, då kräver jag ingenting tillbaka. Det är intressant att man kan använda det. För att då blir du fri att förlåta mig eller att bara ta emot min ursäkt. Du får förhålla dig. Jag var med om just det där faktiskt. Jag kom åkande och så var det en liten tant med en sån där gånghistoria som skulle över gatan. Och så började hon gå och hon gick jättelångsamt. Hon gick så liksom 5 meter i timmen. Så jättelångsamt gick hon. Och så var det en taxi bakom mig som började tuta på mig. Och jag blev så arg. Så jag gick ut ur taxin och knackade på en ruta. Och så sa jag, du ser ju att det är en dam som går över gatan. Och då sa hon så här, jag ber om ursäkt. Och jag kom helt av mig. Jag som hade arbetat upp så fin ryska. Hade han sagt förlåt och fortsatt göra... Det finns ju många som säger, förlåt att jag gjorde det här och så gör de det igen. Medan att be om ursäkt, det är någonting annat. Men är det finare att... Alltså för mig är förlåt ett mer känsloladdat ord än jag ber om ursäkt. Ursäkt är mer så här... Jag ber om ursäkt för att jag spillde kaffe på bordduken. Men förlåt att jag krossade ditt hjärta. Förlåt dig. Jag ber om ursäkt att jag krossade ditt hjärta. Det låter inte lika starkt. Det låter inte seriöst. Nej, jag tänker också att förlåt dig mer i nuet. Att och det är också det här om jag spiller. Det finns inget uppsåt i det. Men att tränga mig för i en kön är en väldigt egoistisk handling. Så att förlåtelsen ligger med. Det är så här, man kan förlåta mig för det som händer just nu. Och det kan vara mindre sak. Men... Jag tänker att förlåtelse kräver ju någonting av den andra. Som är ganska uppfordrande. För att jag ber ju dig att släppa mig fri. Jag vill inte ha de här skuldkänslorna. Jag vill ha din förlåtelse. Precis. Medan jag har aldrig tänkt på det där om man säger jag ber om ursäkt att det skulle vara enklare, men det kanske är. Eller, det väger lite lättare. Jag tycker det är lite schysstare på något sätt. Jag tänker om saker som jag har gjort med mina barn som jag ångrar, de måste ha rätt att vara förbannade på mig tills det är över för dem så att säga. Då kan jag be om ursäkt och så kan de förlåta mig den dagen de vill det. Eller aldrig. Ja, du menar så. Jag tänker, då när staten skulle ha den här upprättelseceremonin för alla barn som har farit illa. Då ledde jag den ceremonin i stadshuset och den var ju enormt känslomässig. Och det var en oerhört halkig balansgång för att det var så mycket upprörda vilja från en massa olika håll. Men sen fick jag så mycket brev efteråt där folk beskrev att fast det var så smärtsamt och så hemskt så blev det under början på en läkning. Och då tyckte jag mycket på det här med försoning. Men det folk sa då, Mark, det var faktiskt... Alltså man hör ofta när sådana här försoningsprocesser inleds, när det är stat eller kyrka eller ett land som tar initiativ, så är det ofta, det är i alla fall skönt att ha fått en ursäkt. Ja, det är det precis. De säger. Betyder inte att de har förlåtit, men det är skönt att ha fått en ursäkt. Och vad är det då? Att man har fått rätt till sin egen orättvisa behandling eller... Man har blivit sedd i att någonting blev fel. Precis. Det är det handlar om. Och det är otroligt viktigt för oss att som människor att bli sedda i missgärningar. Alltså att det här var inte rätt, det som hände. Det var inte rätt. Och då är det ju så intressant varför det är så svårt att få den där förlåtelsen eller ursäkten. Att det sitter så hårt inne när man vet vad gott det kan göra och att läkningen kan börja. Det är dumt att inte inleda sådana processer. Vad tror ni det beror på? Är det att man förlorar någonting själv? Man måste ju erkänna sin skam, tänker jag, över handlingen. Jag tycker det är svårt att be om förlåtelse. Det är lättare att be om ursäkt. För ursäkt, då rör vi sig ändå fortfarande i min värld inom en slags Magdalena Ribbing-perspektiv. Liksom. Så jag ber om ursäkt. Medan förlåt måste komma från hjärtat. Det kanske är en klassgrej också, förresten. Kommer jag på nu liksom, att man... att det finns något sånt där liksom... Jag vet inte. För mig är det så här djupt... I beg your pardon. Men varför är det svårt? Jag vet bara att det är en av sakerna som Jonas är på mig på. Att han tycker att jag har svårt att säga förlåt. Och jag vet att han har rätt i det också. Men kan du få tag i vad det handlar om? För det tycker jag är intressant. Är inte det såna små saker i vardagen?
Mycket så, mycket ja. Så. Men ändå så när man ser att människor blir putt och man tänker att det var lätt att skulle säga förlåt, och så gör man inte. Mm. Det är intressant varför. Ja, intressant, det är mycket intressant varför. Men det är väl just det där det, att erkänna att jag har förbrutit mig. Fast båda vet det. Mm. Varför är det svårt? Ja, varför är det svårt? Men ofta är det ju, de sakerna tycker jag sker i stundens hetta. Att man gör någonting, att man trampar någon på tårna så där i vardagen. Det är mycket svårare tycker jag än att be om ursäkt för någonting som har pågått i 10 år. Ja. Alltså att jag, det var en tid i mitt liv jag mådde inte bra. Det var en tid i mitt liv då jag... Och det var en tid sådär, va? Medan förlåtelsen är mycket mer omedelbar. Och det är väldigt svårt att be om... ursäkt eller säga förlåt när man fortfarande är i affekt så att säga, och man fortfarande behöver tänka om sig själv att det jag gjorde var rätt. Det, och just det, affekten är en sak. Mm. Och grejen också, när man väl sen får ursäkt förlåt så tänker man så här, ah, om jag hade sagt det lite tidigare skulle jag slå upp i liksom, en sån tråkig kväll som det här blev. Och så det är dumt. Jag ska banna mig att arbeta hårt ja, på det. Ja, nu får vi jobba på det. Jag känner igen det där, fast du, hos mig är det tvärtom. Jag kan be om förlåtelse, men inte Sten. Ja, okay. Tycker jag i alla fall. Ja, hörni, vi har en ny stor fråga. Och den handlar om kärlek. Den allra första kärleken, är den omöjlig att känna senare i livet? Älskar en människa på djupet bara en enda gång, eller kan man göra det om och om igen? Ja, det här är ju också en podd och jag sitter här med Susanna Alakoski och Mark Levengood. Och ni får gärna där hemma skicka in frågor. Jag har fått en tittarfråga och det handlar ju om den allra första kärleken. Om den är omöjlig att känna senare i livet. Älskar människan på djupet bara en enda gång i livet? Mm. Jag är övertygad om att man kan älska flera gånger. Jag är faktiskt övertygad om det, även om jag inte själv är den jag älskar samma person. Har gjort det väldigt länge och jag tror jag kommer göra det alltid. Men jag är ändå övertygad om att man kan göra det igen. Jag tänker att det är... Jag tycker att jag har sett det med gamla människor som har förlorat nära och kära. Men som möter kärleken igen. Och där, alltså, man kan vara 100 år. Mm. Det kan hända, det är verkligen. Mm. Fast, alltså, frågan är egentligen felställd. För den allra första kärleken kan man ju aldrig uppleva igen. För den har man ju då uppenbarligen upplevt. Först kan man bara vara en gång, men om vi tänker så här, första kärleken, när brukar den vara? Det brukar vara i sena tonåren ungefär. Hur är kroppen funtad då? Jo, det sprutar hormoner. Man är liksom, alltså man är allra mest såsig och känslig. Allting är superstarkt. Man har liksom inga erfarenheter i form av skyddsnät eller det finns inga förbehåll, inga brasklappar, utan man bara liksom förstår att det här människan är alltid i min värld. Mm. Så den nakenheten man går in i första förhållandet, den tror inte jag är möjlig senare i livet. Mm. Däremot tror jag ju som så att folk som har upplevt en stark kärlek och tvingats ut ur den på något vis, jag tror de allt för ofta straffar sig själva genom att inte tillåta sig att bli kära igen. Mm. Så det är bara en inre process, men vår förmåga till att älska djupt och ärligt igen, den är förstås helt intakt. Mm. Men det är vi själva som sätter de lapparna för oss. Men det är ju lite grann som när man får barn. Man tänker, man får sitt första barnet, det är liksom den stora kärleken. Så andra, det går inte. Nej. Och älskar lika mycket igen. Och så upptäcker man att det går ju absolut det att göra. Och det går om och om igen. Ja, precis. Men jag tror att det finns en romantisering av någonting som var. Precis som du säger, Mark, att man hindrar sig själv. Ja. Man släpper inte den där bilden, föreställningen. Mm. Och då blir det svårt. Mm. Att göra det igen, för då jämför man hela tiden. Mm. Fast å andra sidan så med stigande ålder får man ju också vishet. Man förstår ju den där skillnaden mellan att vara 14, 15, 16 och vara kär och vara det som äldre. Jag vet inte om jag ens skulle sträva efter att uppleva det igen. Så att säga. Det är samma, för det är så, det är så en specifik kärlek, det där första. Den är ju nästan hormonell. Men det är också första kraschen är liksom... Jag kommer ihåg att min syster, hon tappat en grimma. Hon hade varit ridit och tappat hästgrimman. Och så gick hon och grät hela vägen hem och tänkte att det är det värsta som kommer hända i mitt liv. Mm, hon var 14 år och hon hade så mycket framför sig. Och vad heter det? Och jag tänker att så där är det ju. Ja. Mm. Att vi är kära på riktigt och vi är kraschar på riktigt. Och sen med livets gång så blir det en annan sorts
Så, men jag tror ändå att vi har den förmågan. Jag har en kompis som är precis lika gammal som jag, 50 nu. Och han blir igång efter annan huvudlöst kär. Och varje gång så säger han att jag aldrig känt så här tidigare. Vilket förstås för mig bara en fars när jag var med om 15-16 år. Och nu har jag insett att hans hemlighet är att han är lite dum i huvudet. Mm. Jag skulle, precis vad jag skulle föreslå. Och han måste vara lite dum i huvudet. Ja, han är lite dum i huvudet. Han är normalbegåvad, men bara liksom, lite underkant. Jag kan bli lite avundsjuk på att man kan tillåta sig själv att bli kär igen. Sådär. Det är också en flykt för många människor. Det är att slippa och se sig själv i spegeln. Och det är ett otroligt effektivt sätt att slippa ångest och bli kär gång på gång. Och slippa ta tag i saker och sådär. Alla de människorna som knarkar förälskelser. Mm. Som liksom, så fort det blir vardag i ett förhållande så bryter de upp. Därför att det kändes mycket starkare förra året. Mm. Så jag tycker också att korkade. Men det är ju flykt, de är ju bara på flykt. Alltså. Ja. Det är ju det är som att tillbringa sitt liv enbart på semester. Mm. Det är väldigt vanligt att människor blir starkt förälskade i stark sorg. Just det där, för att det är det bästa sättet att slippa sorgen, det är att bli euforiskt kär. Berättade min terapeut för mig att hon hade stött på det. Jag drabbades själv av det vid ett tillfälle, att jag blev starkt förälskad när jag var i stark sorg. Då min terapeut sa till mig, lägg av, sa hon. Och jag liksom, som en robot, jag bara så här, blev nollställd på något sätt. Gud, vad håller jag på med? Det var ett sätt att fly från så. Och det finns det där med att bli kär. Man kan ju bli... Och jag kan bli jättekär i både kvinnor och män och vänner och någon jag ser på tv och sådär. Alltså man kan bli så här helt... liksom. Men det är en helt annan sak till att att ha känslan till att leva ut den. Det är så intressant, för om man lever i ett bra förhållande så blir man ju inte förälskad. Alltså, kroppen är programmerad så liksom att förälskelse är alltid ett... en signal på att man söker efter förändring, uppbrott och förändring i sitt liv. Det är därför otrohet är så svårt att acceptera om man blir utsatt för det. Mm. Det är ju ett tecken på att det inte är bra. Behöver det vara det? Nej, men det är som du säger, om det inte är bra så söker man kanske någonting någon annanstans. Men det är skillnad på lusta och på förälskelse. Ja, okej. Ny filosofisk fråga. Det är en intressant fråga, för jag tror att män och kvinnor är väldigt olika på den saken. Jag kopplar direkt upp det med kärlek. Jag såg ett program så sent som igår i något land med någon indianstam där de hade väldigt lite kläder på sig. Och sen gifte en kvinna som sa, sen gifte han sig med min syster. Och blev inte det jobbigt då, säger han, din man, när han var tillsammans med... Nej, men jag brukar titta på när de har sex, sa hon. Och vi lever ett helt vanligt liv, vi har det jättebra, sa hon. I sin kontext så var det så. Och då tänkte jag bara att det måste ju vara helt kulturellt betingat för hur vi ser på det också. Det var totalt, det var så har det bara. Hur gör man för att hålla kvar känslan i långa relationer då? Vi lever alla tre i långa relationer. Ja, finns det några genvägar? Är det inte bara ger tid, ge varandra tid, tror jag. Att finnas där för varandra, dela livets skifte med varandra. Skita i quality time och quantity time istället. Det tror jag. Tid är ju jätteviktigt. Tid är viktigt. Mm. Det är också viktigt att följas åt, tycker jag är viktigt. Att man har en grund där man går vidare tillsammans i olika skeden i livet. Och även om man håller på med olika saker och är väldigt olika så handlar det ändå om att gå vidare tillsammans i de olikheterna eller likheterna som man har på sova. Och faktiskt också underskattat, tror jag, att man får använda sin intelligens när man möter på problem i en relation. Nu har vi ett problem, hur löser vi det här problemet? Fast jag har ju en sån här övergivenhetsproblematik. Mm. Så då känner jag att den är till min nytta här för mig, för att jag känner ibland att då tar jag sats när det blir såna här transportsträckor. Och så försöker jag liksom få till ett möte. Om igen. Och det får aldrig gå för länge, för då börjar jag någon slags oro hos mig. Och det har varit väldigt bra. Mm. Ja, titta, men då kan du alltså använda något som har varit en svaghet i en styrka. Absolut. Eller? Men det med intelligens också är jättespännande. För det tyder på att man kan hitta nya lösningar på gamla problem. Mm. Men också det här att jag tänker mig inte att vi kan laga bilen själv.
Jag tänker mig inte att vi kan göra vissa saker med vårt hus själv. Det är så logiskt på något sätt att vi behöver hjälp. Och när vi inte klarar en sak i vårt gemensamma liv, ja, men att ta den grejen där och gå iväg och prata med någon som kan relationer, det är ingen dum idé. Det är alltså mer förhålla sig till, alltså att det är någon expert som kan hjälpa oss att se hur vi pratar med varandra. Någon expert som kan se oss om det finns några låsningar. Och kanske att vi behöver göra något nytt utifrån vår nya ålder tillsammans. Mm. Eller att barnen har vuxit upp. Eller att barnen är små. Eller vad det nu kan vara. Va? Det där att ha ett sånt pragmatiskt förhållningssätt tilltalar mig. Mm. Det kan nog vara smart. Minst Vågar, han gick till en sån där med sin fru, men så blev frun ihop med den här terapeuten. Ja, det är lite... Så gifte de sig och fick barn. Sånt kan hända. Så jag antar att det där för alltid satt upp någon slags här. Men jag håller med dig. Jag tycker det är jättebra att ta hjälp. Och jag tänker också att den bästa hjälpen jag kommer ihåg vi fick när vi hamnade och sånt där, det var, kan inte berätta hur det var när ni träffades? Just det. Och det var ju helt förlösande, så kom liksom allting tillbaka igen. Mm. För man sitter liksom fast i någonting. Ja. Ja, fördelen är också att om man talar med en tredje part närvarande så tror jag att båda skärper sig. Ja, just det. Mm. Och också att när man själv måste verbalisera det så smått blir smått igen. Liksom. Att smått kan ibland bli så stort i ett förhållande. Mm. Liksom att man tackar för proportionen. Så jag är nog för det. En enda känner jag måste bara be bättre än där. Och det ligger 30 år tillbaka i tiden, så det är jättelänge. Men det ligger kvar hos dig? Ja, alltså det är enda erfarenheten jag har av den typen av terapeuter. Att plötsligt var de ihop, terapeuten och hon. Liksom. Nej, men. Men det är jättekonstigt. Ja, det är faktiskt. Och det måste vara hemskt ovanligt. Då skulle jag säga att du också är lite dum. Jag ska inte kommentera släktingar på tv. Men det är viktigt. Vad är fördelen då när man känner varandra? Så, man känner ju aldrig en människa helt och hållet, men när man har varandra så länge. Är det inte det djupt existentiella? Att den här människan som vet allt om mig och känner till alla mina usla sidor fortfarande vill att älska mig. Det är så stort att det upphäver liksom människans ensamhet för mig. Ja, jag tror att det är kontinuiteten. Och det finns också en djup kärlek och vänskap som utvecklas om man lever tillsammans länge. Som är värd någonting i sig. Och jag älskar att dela mitt liv. Jag bara älskar att dela mitt liv. Jag tycker det är otroligt sorgligt då, när jag har förlorat vänner eller förlorat människor som har dött eller sådär. Alltså, det är en kontinuitet som klipps av. Och det är fantastiskt att få gå igenom livets olika skeden tillsammans. Dela historien. Ja, jag tycker det. Dela historien. Mm. Och framtiden. Att ha framtiden framför sig. Att vad ska vi göra nu? Det är fint. Du är ju ganska nervös att din man ska säga kanske saker som du inte känner till vad som kommer att ske på scenen. Han ska premiär ikväll på sin föreställning, Jonas. Men jag är inte speciellt nervös för det faktiskt. För Jonas känner mig så väl, så han skulle aldrig säga någonting som på allvar skulle såra mig. Det vet jag att han inte skulle göra. Ni verkar ha så generöst förhållningssätt till varandra. Ja, det har vi. Vi bollar ju med varandra som någon slags seriefigurer. Men vårt liv är ju mer avancerat än så på riktigt. Kan man men Jonas sa något bra som jag tycker. Han hade en fantasi när han tänkte på vad som skulle hända om ni skulle gå åt skilda håll. Han var så förbannad. Och då började han i fantasin dela upp bokhyllan. Och då blev han så sorgsen över det. Så att han började stoppa tillbaka böckerna. Det är en väldigt fin bild, metafor nästan. Ja. När vi skulle skiljas en gång då planerade jag jag tänkte det enda stället som jag har råd att köpa något boende det är när jag är i Skåne, då får jag flytta dit, tillbaka dit. Och då säger jag att då flyttar jag efter. Vad fint. Jag skulle också bo där. Så var det ingen idé. Apropå att dela sitt liv, så Martin Kellerman hade ett jättefint sommarprogram och han berättade att han hade en önskedröm och att han skulle samla sina närmsta vänner i ett hus på ett berg och så finns det jättemycket mat och vin där uppe. Och så har han en pistol. Om någon försöker rymma så skjuter han. Du sympatiserar med mig. Jag förstår vad han menar. Att ni är en del av mitt liv, ni måste vara där. Ja. Folk, så jag tycker det var en väldigt fin bild. Det är visst. För det är inte så ofta man egentligen talar om och kanske lite grann hyllar långa relationer som ibland beskrivs som
slitna och liksom, hur kan man hitta någonting? Det är myt. Det är myter där att det är lite klart. Jag tycker det är väldigt högt. Jag kommer ihåg en gammal kvinna som mamma till en kompis med som när hon hade levt ihop med Mats i 17 år så sa hon så här, så länge med samma man var tråkigt. Mm. Att sex hela tiden samma man. Jag bara tittar på henne. Det finns också. Men det är ju så många resonerar att det är nya och så händer saker. Men det är ju inte samma. Det är ju inte samma om man lever ihop i 30 år. Det är förändras. Och du sa något Isabella, du sa att i den åldern vi är nu, alltså förhållande förnyas ju också med oss hela tiden. Mm. Mm. Så måste det ju vara. För vi har aldrig varit 50 år tillsammans tidigare. Nej. Det får bli slutordet. Mm. Det tycker jag var fint slutord. Ja. Tack så jättemycket. Tack för att ni kom båda två. Och till era hemma säger jag trevlig helg. Fortsätt och filosofera hemma, det är kul.